har min hjälpreda med mig och åker upp till Solna för att hämta hem data från Statistiska centralbyrån. Vi börjar med att titta på de genomsnittliga betygspoängen i olika ämnen. Det går bäst för eleverna i engelska och slöjd och sämst för eleverna i matematik. Vi fortsätter att titta på andelen F-betyg i olika ämnen. Sämst går det för eleverna i matematik och bäst går det för eleverna i slöjd. Vi ska nu titta på andelen underkända elever över tid. Här ser vi att det finns ett systemfel. Under alla dessa år, från 1998 när de första eleverna fick betyg i årskurs 9 enligt det så kallade målrelaterade betygssystemet, så har andelen underkända elever i den obligatoriska skolan varit i princip konstant, och det spelar ingen roll att man konstruerat nya kunskapskrav år 2000 och en ännu mer genomgripande reform skedde 2011. Andelen ej behöriga elever till gymnasiet är en annan sån här sak som inte verkar fungera speciellt bra. Andelen ej behöriga elever till ett yrkesprogram, ej behöriga elever till det estetiska programmet, ej behöriga elever till ekonomi, humanistisk och samhällsvetenskapliga programmet. Slutligen, andelen ej behöriga elever till naturvetar- och teknikprogrammet. Vi avslutar den här filmen med att visa betygsfördelningen ämne för ämne.